God morgon mina damer och herrar, hjärtinnerligt välkomna hit till soffan i Nyhetsmorgon TV4. Det är torsdagen den 3 augusti och namnsdagsbarnen, vore två stycken, Tage och Tanja, vi ber att få buga och gratulera på namnsdagen. 2 timmar och en kvart ungefär håller vi på fram till 9:15. Titta på oss hela tiden om ni vill. Det blir mycket smått och gott. Vädret till exempel är ju väldigt viktigt så här i början av hösten. Anki har koll på vädret. Blir det fortsatt varmt och skönt? Ja, någorlunda i alla fall. Det är bara i nordvästra delen av Sverige som värmeböljan ser ut att vara över för den här gången i alla fall. För där kommer nu svalare luft in ifrån Norska havet. Men annars så blir det fortsatt rätt varmt och soligast får man i östra Svealand, Öland och på Gotland. Och västkusten får ganska så behagligt också. Men vad som händer mer, det får ni reda på i väderprognosen om en stund. Jag tänkte berätta lite grann vad som ska hända i dagens morgonsändning. Våldtäkt och övergrepp till vardagen för tiotusentals kvinnor i det forna Jugoslavien. Nu höjs röster för att dessa övergrepp borde klassas som krigsförbrytelser. Efter 8 år står Hasse Alfredsson bakom filmkamerorna igen. Nyhetsmorgon har träffat honom. Ni kommer även få träffa Sven Nordqvist, det är mannen bakom böckerna om Petsson. Nu är han aktuell med boken som ska hjälpa barnen i Bosnien. För 50 år sedan släppte amerikanerna bomben över Hiroshima. Det förändrade livet för hundratusentals människor. Hisashi Tanaka som upplevde bomben. Det kommer bli matlagning, trisskrap och mycket, mycket mer i dagens sändning. Men vi kommer börja med nyheterna. Internationella friidrottsförbundets president Primo Nebbiolo hotade med att flytta VM i friidrott från Göteborg om inte arrangörerna ställde upp och försvarade honom på en presskonferens. Det här uppger idag VM-generalen Ulf Ekelund till Dagens Nyheter. Jag visste att det var vansinnigt att hålla presskonferensen och att jag skulle bli kallad Nebbiolos lakej, men jag tyckte det var viktigare att offra mig för tävlingarnas skull, säger Ulf Ekelund. Idag möts representanter för Kroatien och Krajina-serberna för fredssamtal i Genève. Men utsikterna för framgångar är små, för samtidigt förbereder sig Kroatien för krig. 100 000 kroatiska soldater laddar upp ut med gränsen till Krajina-området. Och på andra sidan väntar 50 000 kroatserbiska soldater på anfall. Kroatiens president Tudjman är fast besluten att ta tillbaka Krajina som ockuperades av serberna för 4 år sedan. Och mot bakgrund av den kroatiska upptrappningen är utsikterna mycket små att komma överens vid förhandlingsbordet i Genève där FN-medlaren Thorvald Stoltenberg idag tar emot de båda sidorna. Serberna i Kroatien och Bosnien är överrumplade av Kroatiens offensiv och har begärt hjälp från Serbien. Men hittills har president Milosevic avvisat deras vädjan, mån om att gå västländerna till mötes för att få sanktionerna mot Serbien och Montenegro hävda. I Washington möts idag den internationella kontaktgruppens medlemmar förutom Ryssland för att med EU-medlaren Carl Bildt diskutera möjligheterna att häva sanktionerna om Serbien erkänner Bosnien. En jordanier som misstänks vara delaktig i bombattentatet mot World Trade Center i New York för 2 år sedan har utlämnats från Jordanien. Hittills har 4 personer dömts till sammanlagt 240 års fängelse för attentatet som krävde 6 dödsoffer och skadade över 1000 personer. I Paris skadades 6 personer när en brandbomb kastades in i ett hus där en grupp turkar befann sig. Lokalerna används av en turkisk sport- och kulturförening. Under den gångna veckan har flera attentat utförts mot turkiska lokaler runt om i Tyskland. EU har beviljat ett anslag på 3,2 miljarder kronor till svensk arbetsmarknadspolitik. Pengarna ska ge jobb åt 153 000 ungdomar, långtidsarbetslösa och invandrare. Det är den europeiska socialfonden som delar ut pengarna som ska räcka i 5 år. 10 års skolplikt och obligatorisk skolstart för alla 6-åringar. Ja, det här är innehållet i ett förslag som regeringen väntas lägga fram i höst. Svenska ungdomar ska få en bättre grund att stå på. Det är tanken med det förslag som regeringen just nu förbereder. Redan idag börjar de flesta barn skolan redan vid 6 års ålder, men slutar då som vanligt efter 9 år. Med det nya förslaget blir skolstarten vid 6 år obligatorisk, samtidigt som grundskolan förlängs med 1 år. Nu är det ekonomin som avgör om förslaget ska gå igenom.
10 års skolplikt innebär att ytterligare 100 000 barn ska in i skolan. Och det kommer kräva både fler lärare och nya skolor. Men än så länge verkar det finnas en majoritet för förslaget. Skolminister Ylva Johansson säger till Dagens Nyheter att hon personligen tycker att förslaget verkar bra. Men det kräver, säger hon, att det första skolåret innehåller mycket lek och pedagogik. Göteborg kommer i fortsättningen inte att stå på kreditvärderingsinstitutet Moody's observationslista. På grund av stor lånebörda och vacklande ekonomi har Göteborg haft svårt med kreditvärdigheten. Men genom det nya statsbidragssystemet och ett extra statligt stöd på 500 miljoner har nu trovärdigheten ökat för Göteborgs del. En kraftig brand härjade igår kväll i centrala Borlänge. Branden började i ett gammalt trähus och spred sig snabbt. Polisen tvingades spärra av flera kvarter och rökutvecklingen var mycket kraftig. Ingen människa skadades i branden. Ja, visst börjar det bli lite tjatigt, för det har varit mycket Norge på senare tid. Skidor, skridsko och fotboll, och nu väntas det bli norskt jubel även i Göteborg. Nu ska ni få träffa en av de riktigt stora Norge-idolerna, det vita hoppet på 800 meter. Jag känner att jag börjar komma i någorlunda form och känna att det börjar brusa lite och kribbla lite, och att på den träningen börjar få rätt känslan, så det blir spännande. Tekniken börjar sitta som den ska. Jag springer och har väl sprungit bär i hela vintern. Jag gjorde på det bästa i sommar, så den börjar bli automatiserad, den nya och bättre tekniken, tror jag. Jag känner också att det är gott att lära ett fag som är intressant, och att det betyder lite för mig att kunna mer än bara och springa fortare än folk flest. Sånn som idretten är idag, så må ju prestationerna och utövaren på en måte säljas för att skaffa intäkter till att finansiera det du driver med. Så sånt sett så är det ju väldigt nyttigt med marknadsföring. Då må du ut till folk och presentera på en effektiv måte helst det du har. Recept för att springa fort, och den tror jag på, då får de andra tursle med sitt. Vi får se hur det går för Vebjörn Rodal vid friidrotts-VM i Göteborg som börjar imorgon. På det här ska vi bjuda er en väderprognos, och det är Anki som står beredd vid väderkartan. Tack, Lennart. Ja, ett högtryck finns bort över Ryssland, och på kontinenten så blir det fortsatt soligt och varmt. Den varma luften strömmar även upp här över södra delen av Skandinavien. Men ute på Norska havet så finns det svalare luft, och den är på väg här neråt nordväst från nordväst och kommer komma in över Norrland tillsammans med en del regn idag. Men här blir det växlande molnighet, och mest moln blir det över de inre delarna, och här kan också komma lite lokalt regn. Lokalt även också med en del åska. Men vid kusterna, både här vid väst och här längs ostkusten, så blir det relativt soligt. Under eftermiddagen så har stackmolnen vuxit till sig så ordentligt att det blir åska på många håll. Då främst i västra Götaland, men troligen så kommer kustområdet att klara sig från åskan. Men vid ostkusten och ute på Öland och Gotland, det blir en hel del sol, och där blir det också varmast. Vinden blir svag, men i samband med åskväder finns det risk för kraftigare vindar. Och här dominerar molnen i inlandet, och i fjälltrakterna där kan det komma någon regnskur, lokalt även där med åska. Men vid kusten det blir till en början mest soligt, och där blåser det en måttlig vind, annars svaga vindar. Sen under dagen så bullar molnen upp sig mer och mer, och man får räkna med åska på flera håll. Det soligaste vädret får man här i den östra delen av Svealand. Vinden blir svag, men i samband med åska så kan det bli kraftigare vindar.
Och inlandet uppe i fjällen så blir det övervägande mulet. Och främst i de västligaste fjällen så blir det regn eller duggregn. Men här vid kusten kan man till en början räkna med soligt väder. Men under dagen så växer stackmolnen till sig. Och till i eftermiddag så blir det regn eller åskskurar på många håll. I fjällen det ligger månen kvar och man får regn. Men i inlandet det kommer molntäcket troligen att börja spricka upp fram på kvällen. Temperaturen den håller sig kring 22 grader vid kusten, men i fjällen det blir betydligt svalare än vad det har varit de senaste dagarna, bara mellan 11 och 14 grader. Det blir svaga vindar, men vid åska så ökar den lite grann. Det så fall. Vi tackar Anki för den väderprognosen. Ja, då ska vi dra igång här i soffan. Vi ska börja nere i Bosnien. Omkring 30 000 bosniska kvinnor beräknas ha våldtagits eller skändats på annat sätt i kriget i det forna Jugoslavien. Och nu höjs röster för att våldtäkt borde klassas som krigsförbrytelser. Det här är serbiska bilder som visar evakueringen av muslimer från Šepa. Bilder som inte alls bekräftar flyktingarnas egna berättelser om mord, stympningar och andra grova övergrepp. Men fortfarande saknas många tusen flyktingar från enklaverna Srebrenica och Šepa. We have a very worrying report which we will try to either corroborate or deny today that the Bosnian Serb army may have rounded up approximately 200 people in the village of Luka. Sen ett par veckor har vi hört många obekräftade vittnesmål om övergrepp. Fattar ju nam cura skida ju skamiona da siluju. Nema da ona šta ne rade, eto ne znam šta da vam ispričam. De första undersökningarna tycks bekräfta grova övergrepp. I heard the stories, very moving stories of people who survived mass executions. One of them a cripple and the other a teenager. I've also heard first-hand accounts of horrible brutalities committed against people who were trying to flee, including the slitting of throats, cutting off of ears, noses, jaws, and limbs of persons still alive. I förra veckan avgick FN:s människorättsutredare Tadeusz Mazowiecki i protest mot vad han ser som världens svek mot flyktingarna i Srebrenica och Šepa. I flera år levde muslimerna i de båda enklaverna under, för de flesta av oss, obegripligt svåra förhållanden. Tidvis på flykt i bergen undan serbiska anfall. På sjukhuset i Srebrenica tvingades många genomgå amputationer helt utan bedövning. Hundratals, kanske tusentals muslimska män kan ha dött under flykten till fots från enklaverna och genom flera mil av serbiskt fiendeland. Och just idag kommer FN-rapporter om att ytterligare 600 muslimska soldater kan vara på väg. Det är oklart om också de måste strida sig fram genom serbkontrollerat land. Hemska bilder från krigets Bosnien.